What the fuck, buddy? Yeah. Da kjører vi. Tisdag morgon. Helgen är slut. Och att den är rätt så bra helg i helgen. Det är med så här träff och så. Ja, det har varit rolig helg. Det är helgen. Med så här. Men nu är det dags att jobba. Så att det blir rätt så rolig runda idag. Rätt mycket att köra. Vad fan händer här nu? Folk kör som idioter på morgonen. Alltså det gör det verkligen. Alla verkar ha brått i jobb. Men inte jag. För jag vaknade i tid. Även om jag inte ser vaken ut så är jag faktiskt det. Där står pärlan. Starta kylen. Innan vi startar lastbilen så ska vi gå ut och kolla olja och kylarvätska. Jag glömde för fan det viktigaste. Nolla trippmatta. En månad så kör vi på Barncancerfonden.
Show me him.